Tja, välkommen till Chefs of Sweden. Och idag ska vi ta reda på var man hittar Malmös bästa glass. Och det var Larsson. Det var meningen att det skulle vara en rolig grej. Jag trodde inte att han skulle ta sig samtidigt. Nej. Och idag ska vi inte leta efter den bästa glassbaren, utan bara den godaste glassen. Exakt. Vi ska bara bedöma glassen. Yeah. Skit om det luktar curry och där står pakistani och indier och annat där inne. Spelar ingen roll, vi dömer inte folk. Vi dömer inte folk, vi dömer glass. Yeah. Jag tror faktiskt det är mycket bättre här. Det andra stället, de kan inte representera Köld längre. Jag känner att vi var på Köld där borta, det var originalstället. Men det var inte Köld. Nej, men det var inte Köld, eller hur? Det kändes inte som det. Så nu ska vi hit och öppna till andra stället. Och här är originalkillen, eller hur? Ja, klart. Straight up! Bra! Straight up! Bra! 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 Kan du blanda? Okej, då åkte vi till originalköld. För de andra kunde inte representera köld. Nej, det var inte rättvist. Här, bara när man kom in, hör han typ. Smaka. Man, kolla, testa. Smaka denna. Den är så sjuk! Alltså, mannen! Och du känner den här, det är äkta vanilj, så den vaniljen blir helt så stark i halsen. Efter man har svalt. Ja. Ja, efter man har sålt. Oh yeah. Ska du hålla på hela dagen med det? Vad är det? Vad rolig du. Alltså mannen. Vad är det, mango? Ja. Shit. Alltså det här är så sjukt bra. Kan du gå till Köld? Du går till Frisgatan. Frisgatan. Ja, här måste man vara. Joel, Frisgatan. Ja, exakt. Här gillar du bra. Ja. Jag får smaka den. Ja, exakt som när man pallade. Exakt, ja. Har du pallat? Och här var det så skitmysigt här, mannen. Här var mysigt, ja. Ja, och det var riktigt fint där inne också, faktiskt. Ja. Fint att titta på, han långa där bak. Han är riktigt rolig. Jag gillar honom. Han med pottfrillan. Han med pottfrillan, mannen, han är riktigt fet. Hela munnen fylls med smak. Ja. Jag svär. Ja. Vad ska vi efter detta? Det är centralen. Centralen, vad är på centralen? Jag har dem hemma och glass. Prostituerade. Det är ju slörplats. Ja. Okej, ska vi dra vidare till centralen då? Ja, det får vi väl göra. Såja, då har vi fått in grejerna och ja, faktiskt, det var faktiskt bra. Riktigt mycket kokosmjöl. Ja. Snacka sen. Det var väldigt bra. Ja, tack. Åh, vad fan, vad bra du fick. Min karamell var ganska död. Nej, den doppar mina sorbet, vad gör ni? Du fick den bästa. Det smakar sån glass man äter hemma. Ja, den var riktigt kaffe var god. Fy fan. Jag blev helt förtvivlad när vi började med kaffe. Jebbe. Ja. Vadå? Men fortfarande. Men jag blev glad när jag dansade. Sorbeterna var mycket bättre än glassarna. Även om man var på Köld. Och det var någonting man inte tyckte om. Man var ändå helt golvad av typ hur duktig han var på att få fram smaken. Jo du. Här var inte smaken alls lika bra. Glassen är bra, fast den är inte sepebra. Så du. Den är inte så där borta. Det är den på Köld. Ja, på Köld, den är sepebra, mannen.
Den är det, den är sjukt god alltså. Jävla mungo. Jag vet inte hur fan det är. Ska ni snacka eller är ni klara? Nej, vi är klara nu. Då har vi precis fått in glassen och så här ser den ut. Och då vi bad om deras favoriter. Mm. Vad blev det? Det vet jag, i mango. Jag vet inte. Eller mango. Det här var gott. Mm. Det är mango, va? Du tar mango. Mm. Så god den var. Ja, den riktigt käftsmäll. Ja. Vad känner du? Shit, vad god den var. Mm. Det här var långt över förväntningarna. Mm. Den var skitgod. Det kommer efteråt. Det är en sån digestiv med choklad och sånt. Och vad är detta här vita? Du. Oh ja. Nu börjar det likna den. Ah. Alltså jag har min uppfattning. Ja. Jag har min placering i huvudet också. Vem som får vilken placering. Jag också. Du har det? Ja. Jag tror alla har samma. Nej. Om vi skulle bedöma... Jag är så väglös. Om vi skulle bedöma atmosfär och sånt. Mm. Kan det bli bättre än så här? Alltså, titta. Havet precis här nu på sommaren, det är snuskigt fint. Har du vågat hoppa i vattnet nu? Såklart. Nej. Varför skulle jag inte våga det? Gör det då. Vi gör det. Upp med glass. Kör vi. Så ja, då är vi klara med dagens glassätande. Yes. Och då är det dags att analysera det. Analys. Ja. Du har lite skit på din... Ja, det är lite bajs. Det första stället var på, det var inne på Mittmöllan. Ja. Och där kände vi ju direkt att... Det här är inte Köld. Det här är inte Köld, även om det heter Köld. Det var någon... Ding. Mannen! Ja. Som sålde lite bubble tea där. Exakt, riktigt. Vi lämnade det stället och letade upp det andra Köld. Mm. Det nyöppnade Köld som finns på Frisgatan. Frysgatan? Fris. Inte frys? Nej. Det var det jag sa till det sista som du tyckte var jätteroligt. Jaha, Frisgatan, just det. Ja. Hur som helst, där käkar vi glass. Mm. Och direkt när man kom in... Han bara erbjöd, smaka den. Vill du smaka den? Så trevlig. Ja. Och det var på en helt annan nivå. Ja, klart. Det var riktigt Köld. Mm. Ja. Och sen efter det så åkte vi till... Ska vi inte snacka om glassen? Glassen smakar. Ja. Så vi snackade alltså om glassen. Smakarna har typ alltså, så explosiva. Vad ska man säga? Kolla. Det var en hallonglass. Så smakade glassen som ett fryst hallon. Ja, exakt. Ja. Och va, alltså, det var... Mannen, det är Köld. Ja, exakt. Förstår du? Gå dit för att testa, alltså det är intensiva smaker. Alltså det ja, är, intensivt, man det kan var inte, bra. Man kan inte... Förklara på något nej, sätt. Man kan inte jämföra det med någonting. De är spot on alltså. För att en femma för mig, det krävs lite mer. Men det är nog den bästa glassen jag har ätit. Ja. Ever. Utan tvekan. Så de får 4,5 av mig. Ja, de får 4,5 av mig alltså. Ja. Då har de 9 poäng totalt. Ja. Mm. Ja, du får inte ge poäng idag. Inte. Vad har du gett dem? 5. Redan nej, jo. Ja, okej. Okay. Alltså, det går inte att förklara. Alltså, typ om man köper en jordgubbsglass på affären. Det är bara för det glass vi lovar det. Han har aldrig ätit det. Om man har köpt en jordgubbsglass med lite finare märke, typ, jag vet inte, Ben & Jerry eller något sånt. Det är fin smak, smakar mycket jordgubb. Men där, det är helt annorlunda. När du har svalt, alltså smaken fortsätter komma. Mm. Så, det är 10 av 10, 5 av 5. Vad sa du? Det får inte svälja allt. Okej, och vad var andra stället vi gick till? Jag kommer inte ihåg. Favoglass. Mm. Det var inte så jävla favor alltså. Det var inte det? Nej. Inte efter Köld? Nej, alltså det är väl kanske det också. Alltså hade man varit på favoglass förr så hade man nog tyckt, åh så nice. Det som är ja, jättebra. Alltså det var ju inte dåligt, det var ju nice. Det var bra. Nej, de var bra. Ja. Men de är bara på en nivå av typ en jättebra färdigglass tycker jag. Mm. Mm. Alltså jag kan köpa typ. Samma standard, glass. Ja. Men det är dyrt. Glass, typ. Ja. Ja, exakt. Men det är dyrt. Ben & Jerry. Mm. Mm. Okay. GB.
Jag älskar GBs, men bara när det är glass. Och sist var vi på Bar Italia. Bar Italia. Bar Italia. Bar Italy kan man rätta. Jag vet inte vad det. Ja, Bar Italy. Yeah. Du vill inte bedöma atmosfären, men det är så fint det. Yeah. Det är så fint. Speciellt en sån här då. Men deras glassen. Deras glass som är från 4. Ja, det var 3,8. Det var någon som inte satt. Det var någon som inte var en fullpoängare. Ja, det var därför jag satt 3,8. Men det var många som var otroligt bra. Utan tvekan Kjell det bästa Malmö. Utan tvekan, ja. Ingen har någonting att sätta emot Kjell. Nej. Nej, faktiskt inte. Nej. Eller? När det kommer till smakerna. Och sen så på andra plats så kommer... Italia någonting. Ja, Bar Italy. Trea kom Favoglass. Yeah. Men jakten fortsätter ju. Givetvis. Alltså det måste ju fortsätta. Mm. Vet ni några bra ställen? Ja, exakt. Skriv. Skriv i kommentarerna. Ja. Ja. Skriv. Vi kanske ska fortsätta jakten. Vi knyter detta kalaset nu och så fortsätter vi nästa. Gör vi? Ja. Okej, okay, fista mig. Akta den. Fist me. Bump me. Bump, bump, bump. Kom igen. We'll be right back.